Hej på er och välkomna till min första bullet journal video. Jag är otroligt taggad för jag vill att göra en sån här video sjukt länge och jag har fått frågor om att göra det. Och jag vill liksom dela med mig av det här med bullet journaling och liksom visa hur det går till. För att det har hjälpt mig så mycket i vardagen att liksom planera upp min vardag och sådär. För att jag är en sån person som, har jag inte det framför mig så existerar det inte. Jag kan liksom inte i mitt huvud få ihop att se en månad framåt eller en vecka framåt och se vad jag ska göra de dagarna. Det är liksom, det går inte för mig. Så det blev väldigt rörigt för mig att kunna planera videos och allt som ska göras och så under dagarna. Så då hittade jag bullet journaling och min absoluta favorit youtuber, som jag antar att hon är den största bullet journal youtubern, don't quote me, och det är Amanda Rachely. Jag fick så mycket inspiration från henne och kände att men det här vill jag testa. Och nu har jag hållit på bullet journaling sedan i december. Och det har verkligen förändrat min vardag. Så därför ska jag ta och göra den här videon för er. Och alltså min setup, den är inte den bästa. Så det är så svårt att få till en bra setup. Det är liksom första gången jag gör det här. Så jag ska försöka komma på lite bättre knep att ställa upp kamerorna. Det är lite så halvdant nu, men det är min första gång. Och när jag skulle börja med bullet journaling, då tyckte jag verkligen att det såg väldigt, väldigt invecklat ut. Folk hade liksom hur mycket så här trackers och mood trackers och allt sånt här, och jag bara okej, okay, nu blir det för mycket. De har massa keys i början av boken. Ni kanske inte förstår någonting nu, men alltså det kan kännas väldigt rörigt när man kollar på en YouTube-video från någon som har hållit på med bullet journaling i flera år. Så att det jag gjorde var att jag började smått. Det finns ju liksom olika typ trackers som man kan ha i sina bullet journalings, alltså typ så här att man trackar hur man tränar, ifall man borstar tänderna 2 gånger om dagen, att man lägger sig i tid och så vidare. Och man har mood tracker, hur man mår varje dag, och man har sina weekly spreads som det heter, alltså man ser veckodagarna vad man ska göra. Det kan kännas väldigt mycket. Så det jag började med var bara liksom weekly spreads. Sen så nästa månad så la jag till mood tracker, och sen nu den här månaden ska jag lägga till vanliga trackers. Förstår ni vad jag menar? Man tar lite i taget helt enkelt, och man kan lägga till någonting nästa månad och sådär. Och grejen med bullet journaling är att man kan ju göra det skit kreativt, måla, rita och doodla och allting, men man kan också göra det hur simpelt som helst. Så det är bara att googla ifall ni är intresserade av, alltså gör det simpelt, sök på minimalistic bullet journal så kommer det upp. Men jag är en sån som är kreativ, jag har ritat mycket genom mina år och alltså så här, jag gillar att vara kreativ och rita och pyssla och så här. Så att därför kör jag lite sånt. Så det är väl lite min introduction. Jag är väldigt så här ny på det här. Det känns verkligen som att jag gör något nytt. Det är lite läskigt faktiskt. Jag vet inte, jag brukar inte liksom så här komma med så här helt nya så här koncept för kanalen super ofta. Så därför är det här något nytt. Jag hoppas verkligen att ni kommer tycka om den här videon. Som sagt, det är första gången jag gör det här, så jag kan göra så mycket bättre nästa gång jag filmar en video, om ni vill ha en till video. Men innan vi sätter igång så vill jag bara säga att min topp, alltså världens snyggaste topp, mina halsband och ringar kommer från min klädkollektion som jag släpper tillsammans med Naked nu den 28 januari. Reklam för min kollektion. För de som har signat upp sig för VIP-listan, den har massa bra förmåner som att man får shoppa kollektionen en halvtimme innan alla andra, man får VIP-rabattkoder och så vidare. För de så släpps kollektionen klockan 7 på morgonen, och för de som inte har signat upp sig så släpps den 7:30. Jag tycker att vi tar och sätter igång och kikar lite på min bullet journal. Så här har vi min bullet journal. Den här kommer från Archer and Olive. Så här har vi min början på min bullet journal till er som kanske är nyfikna. Just det, jag har massa filmer jag måste lägga till. Ni ser här min december, alltså den är så rörig. Det var första gången jag gjorde det här och det blev så fruktansvärt fult, tyckte jag. Alltså det här var kaos, katastrof. Ser ni? Inget hänger ihop. Här har jag mitt december i bilder. Det här tycker jag är skitkul, att lägga in bilder och så här. Så ja, man lär ju sig verkligen efter att man har börjat. Så det här var liksom katastrof. Och så här ser ni liksom hur det är januari. Tyckte jag verkligen blev så mycket bättre. Och här är jag nu på vecka 4. Och sen så har jag gjort klart för slutet på januari. Och sen så nu är det dags att dra igång med februari och pyssla till det. Och något jag vill liksom verkligen poängtera, det är att jag tar otroligt mycket inspiration från andra och liksom, ja,
typ gör det de gör. Och så därför vill jag liksom poängtera det, att det är inte jag som har kommit på idéerna. För något jag märkte i början var att jag tyckte att det var svårt att bara ha en blank sida framför mig och liksom aldrig gjort det innan. Jag tänkte så här: jaha, hur gör jag nu? Alltså det blir för mycket för en. Så därför att ta inspiration från hur andra har gjort har verkligen hjälpt mig att komma in i tänket. Och exempelvis Amanda Rachley, jobbigt nu om jag säger hennes namn fel. Hon är liksom helt fine med att man återskapar hennes spreads och hon repostar dem på sin Instagram och så här. Så det är lugnt. Som ni ser, temat är cherry blossoms. Det är en typ av blomma som är så himla himla fin. Och att göra en månad med cherry blossoms är någonting jag jättegärna har velat göra. Jag tänkte att det passade väldigt bra nu eftersom att jag har haft ett vintertema. Så kör vi något mer blommigt och färglat och sådär. Egentligen det här quotet som jag skrev, alltså det passar egentligen inte ihop till blommor. Alltså man hade kunnat ta ett blomquote. Men jag älskar det här quotet. Det är ett kristet quote. Jag är kristen till det som inte vet. Och ja, jag tycker att det är så himla fin. Så nu ska jag göra en mood tracker på vänster sida och en vanlig liksom tracker och tracka saker på högra sida. Och för mood trackern tyckte jag att det hade varit kul då, just för att det är cherry blossom tema, att göra en gren med blommor och att ett mood eller en känsla har en typ av färg. Åh, vet ni vad jag kom på nu? Alltså det här är sådana saker som händer när man bara är in the moment och bara kör. Och jag tänker liksom inte hur jag vill ha det egentligen. Så nu har jag gjort liksom skissen för hela min, eller stort sett hela min mood tracker, men jag kommer på att jag ska för 17 göra en monthly overview, alltså att jag ritar ut hela månaden. Jag funderar typ på om jag bara ska låta det vara så här och sen så kör jag monthly overview på nästa uppslag. Alltså jag tänker, lite irriterande, men det är inte hela världen kanske, eller? Det här är sånt som händer. För att nu har jag redan såhär ritat rätt hårt med min blyerts, så att om jag suddar ut det så blir det väldigt fult. Vi kör på det, vem bryr sig? Som ni ser här så har jag gjort små blomblad för habit trackern för att liksom få in blommorna återigen. Och de sakerna jag har valt att tracka, det är no spend, träna, ta mina vitaminer, stiga upp klockan 9 på morgonen, lyssna på en predikan, minst en flaska vatten, flossa, alltså vad heter det man gör när man har borstat tänder, skölja munnen med, ja ni vet, borsta tänderna 2 gånger om dagen, bädda sängen, kyrkan, dock är det lite knepigt med tanke på att man gör det bara på en söndag, och sen städa toaletten och städa sovrummet. Och det jag ska göra nu är en monthly overview, så att det är lite större boxar för varje dag i månaden. Och de är 6x6 prickar, vilket gör det lättare liksom att skriva in saker som händer längre fram i månaden. Annars så har man ju bara liksom den vecka man är på. Det är inte så att man har, inte jag i alla fall, ritat ut alla veckorna framöver. Så är det någonting som är 2 veckor fram så kan jag skriva i det i min monthly overview. Och sen skriva i det när den veckan kommer. Jag hoppas att ni förstår, det är lite svårt att förklara. Och jag måste väl säga, alltså det är så svårt att skriva kalligrafi i den vinkeln jag sitter. Jag brukar liksom hänga över boken när jag skriver det. Alltså det är fruktansvärt det här. Men jag får helt enkelt ta och öva på det. Som ni kanske märker, jag är den som blandar engelska och svenska när jag håller på med bullet journaling. Jag vet inte varför det blir så. Men är det någonting ni stör er på så I'm sorry. Men det bara blir så. Och jag själv
stör mig inte alls på det. Nu har jag helt enkelt gjort klart 3 stycken uppslag. Och nu är det dags för mig att göra en weekly spread. Förra månaden så gjorde jag typ på samma vis att det är de här typen av rektanglar. Och jag kommer fortsätta göra det för att jag vill inte börja med ett nytt sätt att göra weekly spreads denna månaden. För att jag har lagt till såna här habit trackers. Det blir liksom för mycket nytt, så det kan jag ta nästa månad. Så jag kommer göra på samma vis att det är typ som rektanglar. Bara det att jag inte har streck runt hela, utan jag har bara liksom som en titel. 1 februari är på lördag, 2 februari är på en söndag. Så att nu när jag gör den här weekly spreaden, då hoppar jag över de 2 dagarna och kör direkt från den 3. Jag orkar liksom inte mäcka med att försöka få in den 1 och den 2. Så för mig är inte hela världen att hoppa över de 2 dagarna. Så där hörni, nu är jag klar med de 1 sidorna för februari månad. Jag tyckte att det blev så fint trots att jag råkade vända på det här med monthly overview och mina trackers. Det skulle egentligen varit tvärtom med uppslagen, men hey, who cares? Jag får göra det rätt igen nästa månad. Men jag hoppas verkligen att ni har tyckt det varit kul att hänga med på den här videon. Som sagt, det här är min 1 sån här video, så att jag vet inte själv om det här blivit bra eller inte. Alltså det är så svårt att veta. Men overall så är jag supernöjd över det här blev. Och nu ska ni få se det färdiga resultatet. Jag ska göra en liten flip through. Ja. Och ni får helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!